Hi again! Det är ännu fint väder här på Gotland och det börjar blåsa. De säger att det ska bli storm snart, nordan. Och då tror jag att mitt tält står ganska bra här så att jag får skydd. Hoppas att det inte flyger iväg. Men det smäller man får ta. Kan man göra upp det? En spännande dag med båtiläggning utan några större incidenter. Och jag vill inte gå in på några personliga saker här heller och kopplingar för att det börjar bli så mycket diskussioner på Flashback och så vidare. Och jag vill inte dra in personer som kan bli lidande. Och så blir det tyvärr nu när det börjar bli så här stort. Jag måste tänka lite mer. Det här med post och postlåda har i alla fall löst sig. Som från ovan skänkt kom det. När ägaren av marken vid restaurangen där postlådorna står och det fanns en plats där sa nej, du får vända dig till någon annan. Jag kunde inte sätta upp en postlåda där. Så att det blir en care-av istället. Och jag tänker inte uppge vem det är heller. Men det lär inte vara mer än en kilometer härifrån. Underbart. Så kan det vara. Och vad det gäller camsex för henne så har det inte varit någon jätterush här i gruppen. Men vi har diskuterat och vi har utvecklat tankar kan man säga. Medan jag varit borta så har det varit en hel del som har gjorts. Och det finns en Charlotta Rexmark som också är YouTuber för Överlevnadsguiden. Jag ska naturligtvis bifoga något av hennes klipp här. Som inte är kommersiell och som har en väldigt holistiskt hjälpande sätt kring olika saker i våra liv. Så som sömn, träning, och jämföra sig med andra och så vidare. Fantastiskt bra måste jag säga. Och kanske vi kan samarbeta som många andra YouTuber gör. Att man så att säga har någonting gemensamt. Och i två bilder liksom och sen så pratar man lite på tu man hand. Fråga varandra, vad tycker du om det här? Och hej och hå. Och kanske vi kan närma oss då sexualitet. Där vi då har våra personliga åsikter förstås. Men där, ja, det kan bli en breddad, intressant, mogen diskussion om området. För jag förutsätter ju bara saker och ting utifrån min värld och mina upplevelser och så vidare. Sen finns det ju Shrink Tank som gör också lite mer ungdomligt kanske men väldigt intressant kring olika saker som man undersöker och så diskuterar man och så. Det skulle kunna vara en svensk variant att vi tar och möts där någonstans ibland och sen så har vi våra kanaler och fortsätter som vi gör. Jag har i alla fall föreslagit till henne i en inspelad telefonsamtal på hennes mobilsvar. Att hon skulle höra av sig till mig och Skype-gruppen och så. Men jag har tänkt vidare nu och då är det ju mest intressant att vi kan göra någonting tillsammans på YouTube. Så att vi båda kan vinna på det och bredda oss lite. Jag med mitt holistiska matriarkala system. Och hon med sin överlevnadsguide. Jag vet inte, men det är en ny idé att närma sig ett område som är så svårt att närma sig idag. Men jag tror att det finns ett stort behov av det och jag tror att vi skulle kunna göra det bra. Om
Charlotta då tycker detsamma, så finns jag lätt att nå. Jag kommer ju naturligtvis att ge mina uppgifter också här. Mina olika plattformar. Om man är ung eller om man är lite med särskilda förmågor. Om man är intresserad av manligt initiativ. Så finns Facebook-sidan förstås. Och så fort jag blir registrerad och så kommer naturligtvis det komma ut om hur man blir medlem i manligt initiativ. Man går tillväga då och vi kommer väl sannolikt få ett nytt särskilt bankkonto för det. Ja, det var om detta. Och som sagt var, man får ju hålla i hatten om det blir storm. Kommentera gärna här under om det som handlar om sexualitet för dig. Kanske.